Välkommen till Svea kanal utrikes och ekonomi. Mitt namn är Magnus Stenlund. Huvudrubrikerna. Rysslands fredsförslag hade kanske varit klokt att anta. Vad händer nu om Ryssland angriper den planerade F-16-basen i Rumänien? Putin, han verkar ju rätt schysst, men varför envisas man att samarbeta med kommunistdiktaturer som Nordkorea? Petrodollarn, den tog som bekant slut i måndags. Vi har redan pratat om det, men nu förstår vi av MSM att det är fake news. Svenska batteribedrägeriet Northvolt är nu avslöjat, liksom Europas elbil-hype. Men börsen steg. Ja, varför norska kronan är så svag, till och med mot svenska kronan? Nu vet vi. Det beror på att Norge är världens dummaste land. Man har ju råd. Och just det, Sverige blev en amerikansk koloni i veckan som gick. Rapport rapporterade påpassligt just efter att avtalet ratificerats. Men vem bryr sig? Hur som helst, vi börjar i Ukraina som vanligt. Den här ryska pakten med Nordkorea, vad betyder den egentligen? Ja, den betyder ju naturligtvis enorma möjligheter för västmedia att på olika sätt smutskasta och svartmåla Ryssland igen. Som om de inte behövde dessa anledningar, kan man tycka. Men det här bör man väl kanske i alla fall försöka ta på allvar. Jag tror att vi som då ändå har en lite mer balanserad syn på Ryssland, kanske till och med en väldigt positiv syn i vissa fall, måste ju ändå bli betänksamma. Nordkorea är ju trots allt en av världens hårdaste diktaturer. Jag är benägen att hålla fast vid den åsikten, även om jag nu har hört Merkuris lägga ut texten som då i praktiken undviker att på något sätt ge en bild av hur diktaturen i Nordkorea egentligen ser ut. Men att man har drabbats av svält under flera delar av sena 1900-talet, det vet vi. Och även in på 2000-talet. Och det är ju ett dåligt tecken. Jag skulle säga att vi måste dock beakta en sak, och det handlar alltså om Rysslands och Kinas och den delen av världens pragmatiska syn på politik. Det handlar helt enkelt om realpolitik. Och när man har och bedriver realpolitik så kan man i praktiken inte unna sig lyxen att på olika sätt måla in olika bilder av de man samarbetar med och ha synpunkter på deras politik. Det är en del av hur man ser på omvärlden. Vi lägger oss inte i er inrikespolitik och ni lägger er inte i vår. Den här synen kan tyckas väldigt krass och förvisso en del av hur världen kommer se ut om eller när BRICS tar över den hegemoni som USA har haft fram till nu och väst kan sägas ha haft i 500 år. Och det är en väldigt krass syn på verkligheten. En krass syn på för människorna som bor i de länder där man bedriver den här typen av i Nordkoreas fall då en kommunistisk diktatur. Men det betyder också detsamma egentligen för människor överallt, att de får klara sig bäst de vill. Det är ledningen av landet som vi bryr oss om att samarbeta med. Det vi måste då ändå ställa som motbild av detta är vad det är egentligen USA och väst har bedrivit för typ av politik. Man måste genomskåda det faktum att demokratiförespråkandet och den
den syn som man har haft på mänskliga rättigheter kan möjligtvis ha varit en syn som en gång i tiden har varit sann och äkta. Men för USA och dess mycket krassa maktpolitik så har den i alla fall under de senaste decennierna handlat bara om att upprätthålla maktmonopolet. Och då har man samarbetat med dem man har behövt samarbeta med. Och det gäller Saudiarabien, det gäller till och med Venezuela när det väl kniper. Och det är inte ett dugg bättre än att samarbeta med Nordkorea. I vissa fall så kan det faktiskt sägas vara sämre, just därför att man också har varit väldigt mån om att hålla fast vid vissa diktaturer eller till och med störta sådana regimer som man inte har uppfattat som pålitliga samarbetspartner till förmån för just diktaturer. Och den här hållningen att man då har använt demokrati som en slags förevändning, den tycker åtminstone jag är så pass, den är helt enkelt skenhelig, och för mig så är det ungefär det värsta man kan ägna sig åt. Det är åtminstone bättre att vara ärlig med att man inte bryr sig. För det gör inte CIA, det gör inte amerikansk utrikespolitik. Man bryr sig inte ett dugg så länge som det handlar om makt. Och vad landar vi då? Jo, att i praktiken så är de lika goda kålsupare, åtminstone. För mig och oss som lever i ett land som fortfarande har vissa spår av demokrati kvar och framförallt mänskliga rättigheter till en nivå som innebär att vi ännu inte blir kastade i fängelse eller misshandlade eller till och med dödade av regimen på det sättet som man blir i vissa andra länder. Så det är klart att vi kan vara tacksamma för det. Men det är inte vår nuvarande regims förtjänst att det är så. Tvärtom, de arbetar för att vi går från detta stadie i vårt land så som det en gång var och så som väst en gång var, till att närma sig de diktaturer och det oskick som man anklagar motsidan och fienden för. Och det anser jag vara så uppenbart att jag kan absolut inte på något sätt svartmåla de länder som är vår ledningsfiender på något sätt som gör dem värre än den regim som vi själva har och den regim som leder oss, det vill säga USA. Vi kan väl konstatera att Ryssland och Kina, BRICS, bedriver också en mycket rationell politik som bara av detta skäl ger en känsla av dels förutsägbarhet och dels en känsla av verklighetskontakt som är befriande för de som kan så att säga acceptera att nackdelarna är i praktiken de samma och kanske ännu värre, åtminstone för närvarande, när det gäller yttrandefrihet och liknande. Jag säger inte att man ska acceptera det, och jag säger absolut att för egen del så är det närmast outhärdligt att behöva tänka så. Men ändå så är det naturligtvis gradskillnader i helvetet. Vill jag acceptera en diktatur eller en demokratur där man förespråkar precis allting som jag inte står för och som jag inte anser vara, eller som jag anser vara i strid med människans natur, så är det så att det för mig blir på många sätt mer outhärdligt än att leva i ett statsskick där man förvisso vet att man inte kommer få särskilt mycket värt om man protesterar mot gällande rådande ordning, men att man ändå vet att rådande ordning är åtminstone i stora drag ganska väl i linje med vad man själv anser rätt och riktigt. Ja, då blir det ju lite enklare. Jag tror också att vi kanske till viss del ändå kan se att det finns så pass stort utrymme för regimkritik, åtminstone i Ryssland, att det är en överdrift att kalla detta för en diktatur på det sättet som man gör i väst.
Jag har själv varit deltagare som övervakare i val och vet att den valproceduren i alla fall är formellt oklanderlig. Det innebär inte att inte systemet så att säga mer eller mindre automatiskt vaskar fram Putin och hans parti ändå på grund av majoritetsvalkretsar. Men jag skulle ändå säga att vi har en hel del att lära av Ryssland om vi ska någonsin få tillbaka en demokrati där majoritetens åsikter blir företrädd i riksdagen. Då måste vi faktiskt göra som de gör, till exempel när det gäller att föra upp samtliga partier på ett och samma valsedel, när det gäller övervakning av vad som sker i vallokalen och några andra detaljer naturligtvis. Ja, det var den punkten. Vi ska gå vidare och också nämna den schweiziska så kallade fredskonferensen som alltså skulle genomföras i praktiken utan Rysslands medverkan och kom att så också bli. Dessutom utan i praktiken någon annan betydande statschef eller regeringschefs medverkan, vilket på alla sätt kan sägas vara betecknande för detta enorma fiasko som i praktiken sannolikt mest var till för att på olika sätt legitimera Zelenskyjs nuvarande roll som statschef eller regeringschef i Ukraina trots att hans mandatperiod faktiskt har gått till ända. Huruvida man lyckades med det eller inte, det beror ju på vilken sida man står på, men det är alldeles uppenbart att Zelenskyj inte betraktas som legitim statschef av Ryssland och att man därför har förberett för att avsätta honom. Det fredsförslag som då kommer från Ryssland under pågående konferens tar ju helt udden av allting som pågår där och blir så att säga snackisen, sannolikt även bland konferensdeltagarna. Och det är ett fredsförslag som på alla sätt borde ha antagits av en mer pragmatisk västsida. För det är mycket osannolikt att man någonsin kommer få ett förslag som är lika bra efter detta. Och det är ju så att vi kan möjligen tänka oss att Ryssland kom med detta förslag bland annat just för att man var helt övertygad om att man inte skulle få gehör för detta förslag. Och att man på detta sätt framstår som betydligt mer lyhörd och intresserad av att nå en kompromiss, om man nu ska kalla det så, än vad man i verkligheten är. Samtidigt så är jag personligen ganska säker på att hade väst antagit det här så hade Ryssland inte försökt att krångla sig ur. Utan jag tror att det var ett förslag som var precis så stretchat så att Ryssland kunde uppfatta det som rimligt att anta, givet att man då slapp vidare förluster och att kriget kunde avslutas. Nu är det så att man kommer gå vidare och det betyder med all sannolikhet att man förbereder ett regimskifte i Kiev och att man kommer gå hela vägen för att nå detta. Ja, vi fortsätter. Det har ju diskuterats också den här frågan då om Sveriges numera ställning som koloni till USA, det vill säga DCA-avtalet som antogs här i veckan. I praktiken utan någon särskild diskussion. Det var bara Miljöpartiet och Vänsterpartiet som röstade emot. Och om det nu hade varit en och annan inom högerblocket och inom socialdemokratin som tyckte annorlunda, så var det i alla fall så att det var nog de flesta icke ens medvetna om vad, till att börja med, vad DCA-avtalet är. Eller att detta skulle röstas om nu i veckan strax före semestern. Enligt Novus, heter de väl, opinionsinstitutet, så är svenskarna till en mycket, mycket starkt övervägande del ense om att man inte vill ha främmande nation på sin mark för liknande ändamål så som USA nu har fått tillåtelse till och som riksdagen har ratificerat.
denna uppenbarligen ytterst tydliga vilja, över 80% av folket säger sig ligga så till. Den kan vi utgå ifrån inte avspeglades i omröstningen just på grund av bristen på debatt. Och denna brist på debatt beror ju på att media har valt att inte förrän samma kväll då röstningen redan är genomförd berätta om vad som eventuellt är negativt och överhuvudtaget berätta om vad som hänt. Jag råkade komma in och se rapport just när detta sker. Och det är ju spännande. Det är precis samma mönster som man hade till exempel inför det här stöldpaketet som man röstade igenom för ett par år sedan. Där södra Europa får en stor transfusion av pengar från norra Europa. Och ja, det är så här det går till. Kan vi säga då möjligen om vi ska försöka nyansera det här och ge en bild som vi kan anta att de som då inte är direkt korrumperade och mutade eller på andra sätt påverkade utan faktiskt tycker att det här är bra. Så låt oss tänka eller försöka tänka så som de tänker. Vad det vilar på, det handlar alltså om de här 17 svenska militäranläggningarna som nu mera då vi upplåter en stor del av området till amerikanska militära medel och etableringar. Där har vi alltså en, vi måste alltså ha en mycket positiv syn på USA till att börja med. En närmast fullständig förlitan och förtröstan på att USA kommer att komma till vår hjälp när vi väl behöver den. Den förutsättningen måste finnas därför att den finns nämligen inte i avtalet. Det står inte så i avtalet. Det står inte alls att USA måste komma till vår hjälp om vi till exempel begär den. Det är alltså någonting som vi på något sätt förutsätter att så kommer ske. Vi måste också förutsätta att det inte är så att USA på något sätt antas vilja missbruka sin maktställning som de nu har fått i vårt land. Det vill säga att på något sätt blanda sig i vår inrikespolitik givet att vi ponerar att något parti plötsligt blir väldigt populärt som, eller något parti som tidigare har tyckt att det här är bra ändrar sig och blir så pass dominerande i opinionen så att de kan möjligen då till och med bilda regering och rösta bort det här. Ska vi anta då att USA kommer förhålla sig passivt och neutralt och så att säga i god ordning avtåga givet att man då får respass på detta sätt? Ja, det måste ju då de som har röstat för det här och de som tycker det här är bra utgå ifrån. För det är väl ändå så att man kan väl ändå inte kalla sig för patriot om man uppfattar det som rimligt att USA får en bestående möjlighet att ständigt avvisa de folkyttringar som skulle kunna tänkas komma till stånd givet en mer demokratisk ordning i detta land som skulle återvända på något sätt. Det kan ju inte vara så att man tycker att det är helt i sin ordning, tänker jag. Eller tänker man överhuvudtaget? För det är klart att om man är väldigt naiv när det gäller sådana här saker så kanske man möjligen föreställer sig det att jaha, säger USA, det var ju tråkigt att ni inte vill ha oss längre här på de här baserna. Men det är klart vi respekterar folkviljan. Folkviljan säger att vi ska ge oss av. Ja, men då gör vi det. Man kan möjligtvis ha en diskussion om kostnader och vi kanske vill diskutera hur ni då på något annat sätt vill arrangera den här alliansen med oss. Och det är klart att vi känner oss lite besvikna på er reaktion. Men sårade huruvida vi känner oss jätteledsna eller arga eller inte så får vi väl helt enkelt acceptera saken som den är.
Så kan jag ju på alla sätt intyga att det finns inte spår av att USA har betett sig en enda gång i något land där man har haft baser utomlands. Och det har man i väldigt många länder och har haft genom åren sedan andra världskrigets slut. Det här är ett land som resonerar som så att man gör som man vill och man är ensam beslutande i såna här frågor. Man anser också att man är moraliskt överlägset alla andra länder. Och där kommer vi tillbaka till det här med ideologi. Att man förvisso använder ord som mänskliga rättigheter. Man använder begrepp som demokrati och fri media och så vidare och så vidare. Som inte bara för att så att säga lura andra utan också för att kunna övertyga sig själva om att man har den här rätten. Det är ett sätt att motivera varför man också begår väldigt grova brott i demokratins namn. Brott som mycket väl kan innebära att man lägger sig i inrikespolitiken och använder militära medel för att hävda sin rätt på det sättet som vi då ser bland annat i Ukraina, men som vi också sett i en mängd andra länder. Och nu tror vi kanske i Sverige att eftersom vi är så mycket mer lika amerikanerna i styrelseskick och tradition och historia, så skulle man kanske aldrig kunna göra som man har gjort där. Jag vet inte om det är möjligen så tanken går. Men om den är det så måste vi konstatera igen att vi är faktiskt inte USA och vi kommer inte ha rösträtt i amerikanska val. Vi påverkas av USA. USA påverkas inte av Sverige. Sverige ligger väldigt långt bort från USA. Det är 6 timmars flygning till New York och vi har en mycket stor barriär i form av Atlanten som gör att det är väldigt svårt för USA faktiskt att skydda oss på något annat sätt än genom vedergällning med missiler från och till Sverige på ett sätt som skulle kunna innebära att USAs hjälp i själva verket blir en hjälp och att det är väldigt svårt att se något annat sätt som USA kan hjälpa oss så fort ett krig de facto har eskalerat till denna punkt. Avskräckningsmässigt så är det klart att USA skulle kunna hjälpa oss. Men är det verkligen rimligt att utgå ifrån att detta är det enda och det mest naturliga sättet? Att USA har fått sina baser här innebär i alla fall en sak och det är att Ryssland nu har ögonen på oss på ett sätt som de absolut säkert inte hade innan. Och detta innebär under alla förhållanden att vi nu måste förlita oss på USA och att de hjälper oss. Är det så att USA bestämmer sig för att Rysslands eventuella attack mot oss är av ett sådant slag att man inte kan eller vill göra någonting? Ja, då är det ännu svårare för oss att göra det, för det är faktiskt så dessutom att USA mycket väl skulle kunna tala om för oss att vi inte får själva använda våra militära medel givet olika scenarion där Ryssland attackerar oss eller någon annan stat förvisso. Det här är också någonting som borde ha diskuterats på alla sätt och vis innan man skriver under detta enastående enfaldiga avtal. Vad det här avtalet i själva verket är ett kapitulationsavtal. Ett sådant avtal som länder skriver under efter att ha besegrats fullständigt och utan någon möjlighet att säga nej till de ultimativa krav som segraren ställer. Det är ett sådant avtal vi har skrivit under och det liknar på alla sätt den typ av efterkrigssituation som Tyskland har genomlidit och som än idag, så sent som för 2 år sedan är det väl nu, visar sig i att man inte har ryggrad eller möjlighet kanske i praktiken att stå upp mot USA när USA attackerar landets
avgörande energiförsörjning i form av Nord Stream 2, eller Nord Stream 1 är ju som helt och hållet förstördes. Men Nord Stream 2 krävs ju bara en namnteckning från Tyskland för att kunna komma i bruk istället. Inget av detta är Tyskland, anser sig Tyskland vara kapabel till politiskt. Trots att landet är så dominerande i EU ekonomiskt. Och vad beror det på då, tror ni? Vad tror ni själva är de politikers ursäkt och motiv varför de inte säger ifrån? Ja, jag skulle tro i alla fall personligen att det är mycket sannolikt att dessa länder, att dessa personer uppfattar en mycket tydlig hotbild mot sin egen person och eller mot landet i fråga. Skulle man ta ställning på ett sådant sätt att man satte sig upp mot USA och till exempel gav ultimatum om att man kanske lämnar NATO eller man säger upp avtalen med befintliga baser i landet. Det hade varit ganska naturligt kan man tycka, men det gör man alltså inte. Och jag har väldigt svårt att tro att svenska politiker kommer ha den ryggraden heller att ställa sig upp och säga tack, nu är det nog. Det här är inte minst illa sett ur den situation vi ska diskutera lite senare här i programmet när det gäller ekonomin och dollarns ställning. Det finns allt att frukta när det gäller att bli så nära allierad med en långsiktig förlorare. För det är vad USA är idag. Man är på väg utför. Det finns ingenting som talar för någonting annat. Och det är kanske inte så att det är klokt att binda sig närmare en sådan. Ja, vi kan väl ta veckans Schwab redan av det skälet på en gång. Och det är inte så svårt att räkna ut. Det är visserligen så att det här som nu händer, det är det värsta förräderiet vi har sett i Sverige överhuvudtaget skulle jag säga. Och det är naturligtvis regeringschefen då som är den som får bära hundhuvudet. Det kommer bli så i historieböckerna. Det är Ulf Kristersson som har gjort det här. Det bär mig emot att säga. Det borde naturligtvis ha varit en socialdemokrat, men sossarna har ju också varit med på det här. Och fogliga som lamm har de tackat och accepterat. Men nu råkar det vara så att det är Kristersson som är regeringschef. Och ja, det är naturligtvis Paul Jonsson som är den ansvarige, närmast ansvarig. Han är så uppenbart, säger jag för mig, så att det finns liksom ingenting att diskutera om där. Jag vet inte vilka motiv han har i övrigt och han behöver naturligtvis inte vara korrumperad i den meningen att det följer lagens bokstav. Det behöver inte vara så att han har en fantastisk fallskärm att hämta någon gång i framtiden på någon av skatteparadiserna som vi kan föreställa oss. Men det är inte osannolikt om vi säger så. Det här är alltså det värsta någonsin. Det slår med hästlängder kapitulationen av Sveaborg som Kronstedt tubbades till. Och han, precis som Kristersson, hade ju då människor under sig som Jägerhorn bland annat som övertalade honom och som var mutade av ryssarna i det här fallet då. Då förlorade vi vår östra rikshälft. Och nu förlorar vi alltså resten. Och det utan att ett skott har avlossats. Utan att vi i praktiken har fått säga vårt om detta överhuvudtaget. Det är förbluffande. Det är helt otroligt egentligen. Det är fullständigt galet. Men okej. Vi struntar väl i det som vi gör som rapport och gör en efterhands sändning. Och det ska vi väl säga att vi borde naturligtvis ha pratat mer om det här innan. Nu är det så att vi har inte riktigt samma genomslag som rapport kan vi möjligen då ursäkta oss med. Det hade inte spelat någon roll om Svea kanal hade pratat om det här
i princip varje vecka ända sedan i februari. Men visst, kanske vi borde ändå ha gjort er uppmärksammade på det oerhörda i denna händelse. Hade Rapport gjort det sedan i februari, då kan jag lova, då hade det blivit väldigt svårt att genomföra den här omröstningen på ett sådant sätt som skedde. Jag tycker hur som helst att Kristersson har fått ett par inteckningar, men Paul Jonsson drar hem det här priset för alltid och alla andra får starta om med en ny pott inteckningar i nästa program och framöver. Det här var helt enkelt oslagbart, får vi väl säga. Då går vi över till ekonomi och marknadsnoteringarna här börjar med börsen som går sidledes upp senaste dagen med, som vi ska diskutera varför och hur. Och, ja. När det gäller räntorna så har vi fortsatt ner på korträntesidan, men däremot så ligger långräntorna upp och när det gäller USA så är faktiskt även korträntorna upp. Och det ska vi också prata om. Dollarn är ganska oförändrad mot kronan. Euron har försvagats mot kronan. Guldet har varit volatilt ett tag och nu är den volatilt upp. Så att ja, den är inte på toppnivå ännu riktigt, men det har gått upp ganska kraftigt de sista dagarna. Jaha, vad betyder det här då? Ja, vi kan väl konstatera att Bitcoin har fallit för övrigt, att rubeln snarare har stärkts mot dollarn. Och det har den gjort nu, även om det inte är så mycket, så har den gjort det under de senaste 7-8 veckorna. Den ligger nu på 87-88 mot den var då på 94-17 för, ska vi se, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 veckor sedan. Och den har gått ner lite, eller rubeln har alltså stärkts mot dollarn lite varje vecka. Det är en indikation som jag tror att vid det här laget så måste man säga att den är säkerställd. Ryssland har inte rört sin styrränta. Man har pratat om det och skulle man göra det så är det alltså inte för att stötta valutan utan för att undvika inflation i en ekonomi som förefaller närmast överhettad. Sen har vi då oljan och den har stärkts, alltså oljepriset har gått upp de sista två veckorna så att vi nu är på 85,56 vilket är den, ja det är också då en 8 veckor sedan man var på den nivån. Naturgasen har gått ner lite grann, utsläppsrätterna har också gått ner lite grann. De har ju varit lite fram och tillbaka och jag brukar säga att de här koldioxidkostnaderna som man har då gemensamt i Europa, att det brukar vara en, oavsett vad man tycker om dem i sig ideologiskt så att säga, så är det ändå en bra indikator på hur stark industriproduktionen är. Om går den ner så är det alltså ett tecken på att konjunkturen också går ner. Elpriset, ja, det är sommar och vid den här tiden så kan man ofta se att elpriset går ner något. Ja. Det är det här otroliga egentligen som vi ska diskutera i första hand när det gäller ekonomin, nämligen hur man ska tolka detta med att Saudiarabien väljer att inte förnya petrodollaravtalet som har löpt i 50 år. Vi pratade lite grann om det förra veckan och jag kan konstatera att den här veckan har inte skrivits någonting om detta så vitt jag har kunnat se i svensk affärspress heller. Och det är en, kan man väl säga, följer ett mönster på riktigt, riktigt dåliga nyheter som man avvaktar med att rapportera om eller som man möjligtvis har rapporterat i form av någon liten alibi-notis någonstans som man hoppas på kanske att man ska kunna rapportera om senare och då säga att ja,
De som trodde det, de trodde fel, för sen blev det så här. Det vill säga, den här typen av mycket dåliga nyheter för väst, för USA och för världsekonomin så som den ser ut i väst. Det är fortfarande väst som styr den, kan vi säga på många sätt. Ja, det är dåliga nyheter, men sådana har dykt upp med jämna mellanrum. Vi har haft en tuff sits för bankerna, de regionala bankerna i USA till exempel. Förra veckan avslutades en period då det såg riktigt ruggigt ut, men då rapporterar man inte om den förrän den så att säga har rätat ut sig och det ser ut som lugnet återvänt. Då rapporterar man att lugnet återvänt. Det är som man håller andan under tiden och hoppas på att det ändå ska lösa sig. Men man vill inte rapportera om det av det skälet att skulle man rapportera om det så skulle allt detta naturligtvis bli etter värre. Därför att väldigt många andra skulle ta den här krissignalen på allvar. Och när det gäller petrodollarn och dess ställning så är det så att man har anfört en del argument emot varför detta då skulle ha någon betydelse alls. Ett argument är att man redan har handlat eller låtit andra länder köpa olja rent alltså under ett par års tid nu från Saudis sida. Och då rör det sig framförallt om Kina och att hela 20% av handeln i olja faktiskt numera sker i andra valutor än dollar. Och då kan man hävda då alltså att det här är liksom ingenting nytt. Det är ingenting som ändrar någonting. Det är en sak. Man hävdar å andra sidan också att även om det nu skulle vara så att man då använder andra valutor för att köpa olja så kommer de här pengarna så småningom konverteras till dollar i alla fall, därför att man väljer oavsett vem det är som köper att i slutändan investera dessa pengar i dollardenominerade investeringar som inte minst då på New York-börsen, aktier till exempel. Men framförallt så pratar man ju om amerikanska statspapper, obligationer. Och detta är kanske huvudinvändningarna. Man skulle då i sådana fall kunna kontra med följande. Till att börja med så är det alltså så att det här är en process som förvisso har pågått under ganska lång tid. En uppluckring av dollarns värde som reservvaluta. Vad man har kommit till en punkt där den här uppluckringen ändå måste sägas ha börjat accelerera. Och det gör den i ett läge när allt fler börjar bli medveten om den. Det vill säga precis det som man väljer i affärspressen att försöka undertrycka. Man vill inte att kunskapen eller diskussionen kring en de-dollarisering ska sprida sig i, ska vi säga, investerarkollektivet i den finansiella världen bland alla dessa placerare och investerare. Därför att ju fler den sprider sig till, desto mer sannolik blir den en reell verklighet. Och det här är just en sån signal. När Saudiarabien väljer att inte göra detta så är det en mycket tydlig signal som säger att det finns ju ingenting kvar av dollarn efter detta som gör den annorlunda mot andra fiatvalutor. Det betyder alltså att vi kommer, om vi skulle vara en stor investerare, att helt avgöra detta på samma grunder som till exempel om vi ska investera i tyska eller franska eller svenska obligationer för den delen. Vad är det som avgör detta? Ja, likviditeten i pappret är fortfarande bra om vi pratar om amerikanska statspapper. Den är överlägsen de andra. Men hur är det med möjligheten
att vara säker på att man får tillbaka sina pengar. Om vi lånar ut dem på 10 år eller till och med 20 år eller mer, vågar vi tro att ett land där det tar 100 dagar numera att öka sin statsskuld med 1000 miljarder dollar. 100 dagar bara. Det tog 200 år innan man hade kommit upp i den volymen. Nu tar det alltså 100 dagar innan man har adderat ytterligare 1000 miljarder. Ett sånt land där man då kan se att ränteposten nu är den i särklass största i budgeten. Är vi verkligen så naiva att vi tar motpartsrisken för givet som noll? Kan vi verkligen förvänta oss att man kommer att betala tillbaka? När vi dessutom till detta kan lägga en attityd som visar att man inte drar sig för att bryta mot de normer som man själv har upprättat. Som innebär att man anser sig vara fullt legitimt att lägga beslag på ryska tillgångar. Åtminstone än så länge bara för att stjäla avkastningen av dessa. Men hur resonerar man om man tror att andra länder och andra investerare inte kommer att uppmärksamma detta? Och så att säga vara ganska försiktiga i alla fall när det gäller de amerikanska statspappren. Det är väl en rimlig förutsättning att man ändå då kommer minska sina investeringar här. Om vi då jämför med det riktigt goda alternativet, nämligen guld, så är det ju så att avkastningen på guldinvesteringar under de senaste 25 åren har varit helt exakt 9,9% med ränta på ränta effekt årligen. Och det 9,9% är alltså dubbelt så hög avkastning som det har varit på amerikanska statspapper under motsvarande tid. Den här skillnaden gör att vi kan förvänta oss att trenden fortsätter. Den trend som innebär att centralbankerna världen över och länder generellt väljer att investera i råvaror och guld. Och att det är dit pengarna kommer. Guld är en mycket likvid marknad trots allt mellan de olika länderna. En mycket stor del av guldhandeln sker i dolda kontrakt förvisso, alltså over the counter som man säger, utan att passera en marknadsplats. Men det är fortfarande så att vi har en möjlighet att få prissättning och att guld alltid är en mycket likvid tillgång. Det gör att vi kan utgå ifrån att det är där man istället kommer placera pengarna. Utan motpartsrisk överhuvudtaget. Vi ser också att länder, förutom att man då har investerat mer och mer pengar i guld och dragit ner på dollarreserverna, så är det så att man istället har också, eller förutom att man då har investerat mer i guld, så har man också sett till att ta hem guldet till det egna landet. Man lägger inte guld i Bank of Englands kassavalv eller i New York. Man tar hem det. Det är så man säkrar upp att man inte har någon motpartsrisk. Och det beror ju inte minst på det beteende som man har sett då från väst. Vi kan också till detta lägga då att det finns förvisso fortfarande ingen helt säker bekräftelse på att Saudiarabien inte kommer att ändå skriva under. Det har gått några dagar, men det är fortfarande inget helt entydigt besked. Och det skulle ju kunna tolkas som att det ändå är en slags förhandling som pågår och att framförallt Saudiarabien försöker på olika sätt
tillskansa sig bättre villkor. Och då gäller det framförallt då den militära hjälp som var anledningen till att man så små, till att börja med accepterade den här petrodollaravtalet. Man skulle få militär hjälp från USA, man skulle få militär utrustning, vapen. Det är så att Saudiarabien har till denna dag fortfarande inte fått den absolut mest teknologiskt avancerade typen av vapen från och vapensystem från USA, och det är möjligt att det är detta man i första hand då vill försöka få. Men man ska samtidigt konstatera att det finns ingenting i Saudiarabiens sätt att agera hittills som talar för att man innerst inne är beredd att acceptera en sån lösning, även om man skulle då erbjudas det. Och det kan vi se bland annat på att man tackade nej. Man blev inbjudna till G7 men tackade nej till den konferensen. Man har också en betydligt bättre säkerhetsställning militärt genom att man har så att säga avväpnat relationerna med framförallt Iran, där man då har fått en betydligt mindre riskabel situation. Och man har genom BRICS också försäkrat sig om att man har andra länder som både kan förse en med avancerad militär hjälp och som kan möjligen också avancera till en mer intim militär allians om det skulle behövas. Det är inte längre så att man betraktar USA som den hjälpande hand som så att säga mest av allt är den här generösa bästisen. Det är tvärtom så att vi kan utgå ifrån att länder som Saudiarabien tycker att det är betydligt bekvämare att skriva avtal med länder som inte har åsikter om dess inrikespolitiska hållning i olika frågor. Som inte agerar besserwisser och som inte försöker lägga sig i och ändra beslut om saker som man betraktar som mer eller mindre käpphästar för den religion som man har. Kan vi tycka vad vi vill om, men USA har petat i de här frågorna på ett mycket oskickligt sätt. Man har absolut inte fått Saudiarabien eller något annat muslimskt land att gå den väg som man skulle kunna hoppas och bli mer demokratiskt. Man har däremot förstört förutsättningarna för sådana länder att fungera ekonomiskt, som till exempel Gaddafis Libyen. Ja, det här är ett avtal som också, vilket kanske inte har framgått för alla, har inneburit att den överskottet som av dollaröverskottet som den här oljehandeln har gett Saudiarabien har enligt avtalet investerats i amerikanska statspapper. Och det är väl kanske just den biten som påverkar mest direkt och som också är den största anledningen till att Saudiarabien inte kommer vilja skriva under en ny förlängning. Att investera i någonting som upplevs som direkt kontraproduktivt och väldigt osäkert, samtidigt som man då har möjligheter att istället då frigöra sig och få en större handlingsfrihet. Det tror jag att inte bara Saudiarabien betackar sig för. Man kommer med stor sannolikhet vilja driva det här så fritt som möjligt, och därmed så är det här avtalet helt enkelt överspelat. Det är en anakronism. Jag tycker man kan tillägga det här var rätt mycket av det här har jag hämtat då från analys som Kitco News har försett mig med, en intervju där Michelle McCory har intervjuat Andy Schechtman, och det är en mycket intressant intervju som jag kan rekommendera. Schechtman säger en hel del mer än det jag säger, men det är också så att jag har dragit en och annan slutsats själv som gör att jag kan inte helt och hållet referera till honom.
Jag skulle också vilja referera till en viss ekonomisk en kvinna, nationalekonom som heter Lynn Alden, som jag lyssnade eller har läst. Hon har en blogg som är väldigt intressant. Som jag tycker är viktig för att kunna förstå vissa saker, och inte minst då det som vi just har pratat om, obligationsinvesteringar som under de senaste åren har varit fullständigt katastrofala och som har reducerat de, ska vi säga, gängse obligationsköparna, och nu pratar vi igen då framförallt om amerikanska statspapper. Det finns inget tillgångsslag som har underpresterat så mycket som dessa under de senaste åren. Sen 18 november har vi en graf hon presenterar där 20-åriga obligationer har tappat 33% i värde. För de som är 7-10 år så har de tappat 14% i värde. Och det är då under en period som är nu, alltså den allra senaste perioden, och det beror alltså på penningmängdsökningen. Den penningmängdsökningen som har skett då efter covid i början på 2020 och sen så fortsatte den då under 2021. Den har enligt Alden alltså inneburit ett tydligt inflationstryck, och det skiljer sig här från situationen efter finanskrisen 2008. Därför att då hamnade de pengar som man då använde, man ökade penningmängden ganska kraftigt då också, men de pengarna stannade så att säga i banksektorn. Det handlade om att rekonstruera banker som i praktiken var fallfärdiga, och där stannade pengarna. Eftersom man återkapitaliserade bankerna så var det egentligen status quo. Det som pengarna nu, den här gången, har använts till är dock inte bara att företagen och rika privatpersoner, därmed aktieägare alltså, har kunnat ta del av huvuddelen förvisso, och därmed höjt olika kapitalinvesteringsslag, tillgångsslags värde, så som i första hand då aktier men också fastigheter, utan det är väldigt mycket av de här pengarna trots allt som också har gått vidare till medelklass och den stora hushållssektorn. De pengarna som han har sett ökat på inlåningskontorna på bankerna i USA har varit så mycket som 40%. Har de kontorna ökat, och det innebär helt enkelt att man har fått den här inflationen. Det är så att säga en förklaring på att det var inflationsdrivande den här gången. Och vad det också innebär är då att de här, om vi går tillbaka till just de här som har förlorat på obligationsinvesteringarna, vilka är det? Jo, men det är de stora institutionerna som måste eller bör enligt tidigare visdom investera i så kallade säkra tillgångar, det vill säga en stor del obligationer, och som ofta i alla fall svenska pensionsplaceringsinstitutioner har ett krav på sig att också göra det. För att det anses vara mer stabilt. Det är de som har förlorat, och det är så att det har inte lett till att många av dem skulle ha gått i konkurs, därför att det är långsiktiga förluster som de har drabbats av. Det vill säga, de har förlorat en mycket stor del av pensionskapitalet. Och det här kommer vi ju naturligtvis att märka, somliga av oss, när vi går i pension. Åtminstone de som är unga idag kommer få betydligt sämre på grund av vad som har hänt under den här tiden. Det är också så att,
Och det här är väldigt viktigt. Det är kanske den viktigaste slutsatsen som Olden drar av vad som har hänt under den sista åren här. Och det är att när man har en stark tilltro till obligationsräntorna som en vägvisare, en leading indicator på vart ekonomin är på väg, så har det berott på att så har det varit under framförallt från 80-talet och fram till början av 2000-talet. Men så ser det alltså inte längre ut, och det gör det inte beroende på att den stora köparen av statspapper idag, inte bara i USA utan i många andra västländer och länder överhuvudtaget, men framförallt i väst, är centralbanken. Det vill säga man finansierar i praktiken väldigt mycket av statsskulden direkt via sedelpressen. Och det innebär på det sättet som man gör det här att de här statspapperna, de får sitt pris satt beroende på hur mycket statspapper som då köps upp direkt av centralbanken, Fed. När Fed dessutom, förutom att man gör detta, så är det också så att man håller liv i obligationernas likviditet även efter det att de har utkommit och en ny omgång obligationer har kommit ut, som gör att de tidigare obligationerna får en, ska vi säga, udda återstående löptid. Den har ju så att säga minskat kanske med ett kvartal eller två, och då blir inte den obligationen lika likvid som en tioåring jämt. 9,75 år eller 9,5 år är helt enkelt ett instrument som inte har samma likviditet som det som har 10 år jämnt. Och de obligationerna som alltså på detta sätt har fått en udda, en obönhörligen udda löptid, de har man nu bestämt sig för att man köper upp också från Riksbanken då, eller centralbanken, i det här fallet Fed. För egentligen för att då hålla likviditeten uppe. Men det är en väldigt konstlad likviditet eftersom man samtidigt är säljare, nettosäljare av obligationer sedan en tid tillbaka. Den här konstlade likviditeten innebär förstås att när man både agerar köpare och säljare på samma marknad och med ett instrument man själv är insider i, att man närmast per definition manipulerar priset på de här obligationerna. Priset är alltså räntan. Att göra det innebär att vi luras att tro någonting, och det gäller faktiskt även centralbanken själv. Som Lynn Alden klokt påpekar, så är det så att med största sannolikhet så är det inte riktigt någon som har möjlighet att ge bra prognoser när den här möjligheten att titta på långa räntor som då är marknadsprissatta i praktiken har försvunnit. Och det är väldigt många som luras att tro att man fortfarande kan använda 10-åringar till exempel för att ge ett svar. Och dit kan man säga att vi alla mer eller mindre hör, för även om vi är medvetna om att den är felprissatt, så väljer vi ofta att ändå tycka att vi nog möjligen kan se någon form av värde i detta. Just därför att vi saknar andra instrument att titta på. Vad ska vi ta till? Vi har ingenting annat i de flesta fall. Ja, så här tycker jag att vi får också en väldigt bra förklaring på. Det är många som inbillar sig att för övrigt att det är en brist på dollar. Och det är ju riktigt på sätt och vis, men det kan ju förtjäna att påpekas att dollarbristen
är ju en följd av dessa enorma statliga underskott som Bidens administration hela tiden skapar och förvärrar. Det är här, även om Federal Reserve köper upp mycket av underskottet, alltså obligationerna, även om man ger staten, den amerikanska staten, mycket av den finansiering som man efterfrågar, så är det så att den privata sektorn fortfarande hela tiden tar en mycket, mycket stor del av det netto som då återstår, eller man tar ju hela det nettot, men att det innebär en mycket stor del av det totala dollarutbudet. Och det betyder att det blir en brist i andra situationer, i handel och liknande. Så att det är definitivt ingen lösning som har framförts från vissa håll, att man ökar underskotten. Det är det som skapar dollarbristen. Finns det något mer att säga här? Det gör det ju, men jag är inte säker på att jag har allt i huvudet just nu, och vi får kanske möjligtvis återkomma till detta i senare program. Ja, det är klart också att det pågår hela tiden en försäljning av andra länders, och då är vi tillbaka till den här de-dollariseringsprocessen. Det pågår ju hela tiden en försäljning av reserver, dollarreserver, som ligger då i många länders valutareserv. Därför att de här länderna har alltså tidigare haft ett behov av en sådan reserv för att kunna köpa olja. Nu är det här det är helt och hållet optional. Man behöver inte ha det här. Man kanske behöver ha det på grund av just det här. Den här dollarbristen som vi precis nämnde. En dollarbrist som dock inte kommer att bestå, därför att den amerikanska staten har en gräns hur mycket man kan fortsätta att låna upp på marknaden. Och när man slutar att låna upp, så kommer också den här konstlade eller fiktiva dollarbristen, den kommer upphöra när så sker. Och då uppstår istället ett dollaröverflöd, och detta dollaröverflöd kommer leda till en domestik amerikansk inflationsökning. För det är där de här dollarna kommer landa till slut. De internationella aktörerna lämnar dollarn. Och det är en process som vi förvisso kan förvänta oss kommer ske i så ordnad form som möjligt. Därför att det finns ingen intressent här som har ett intresse av att skapa en kaos i marknaden så länge som man har mycket dollar kvar att sälja av. Det gäller alltså även Kina och Ryssland och så vidare. Kina har växlat ner mycket kraftigt. Jag tror det var från 2000 miljarder dollar ner till 700 miljarder dollar över ett par år. Men det innebär fortfarande att man har 700 miljarder dollar och kan göra alltså mycket stora förluster, givet att man skapar en situation där det plötsligt blir panik. Däremot så kan vi utgå ifrån att när många av de här länderna känner sig så pass oberoende av dollarn att man kan offra, så att säga, den här resterande reserven, så kommer man att kunna göra en tjurrusning och försöka sälja av så mycket som möjligt före alla andra. Dels för att om man kommer först så kommer man inte förlora egentligen någonting på det. Dels så vill man skapa en sån här tjurrusning, som då en dumpning av dollar, som kommer sänka dollarn, för då vinner man
det som då amerikanerna har haft privilegium på själva hittills, nämligen att använda dollarn som en slags exportvara som betalning för en massa olika produkter som konsumenter och andra har velat ha på hemmamarknaden. Det är en, kan vi säga på alla sätt, egentligen orättmätig fördel, men man har haft den och man är på väg att bli av med den. Och det är klart att USAs konkurrenter inom bland supermakterna inte minst, men också ekonomiskt, har all anledning att skära åt sig en bit av den kakan. Och kan man ta över den helt så kommer det vara värt väldigt mycket. Men man kommer inte göra det innan man har nått en situation där man är säker på att man går hem. Ja, och hur påverkas då Sverige av alltihopa det här, kan vi undra. Vi kan ju ta en sån här dag som den vi precis har upplevt. Det här är dagen före midsommarafton och jag läser i DI om rubriken där att Northvolt sannolikt är lika illa ute som så kallade gröna stålsatsningarna. Efter att nyckelkunden BMW dragit tillbaka en order på 22 miljarder. Vad det säger är faktiskt en hel del. Det säger till att börja med att de här avtalen som man har haft uppenbarligen är skrivna som mer eller mindre någon form av intentionsavtal snarare än att det är fasta avtal. Det skulle ju kosta BMW enormt mycket pengar, kan man tänka, att dra tillbaka en sån order. För det andra så är det ju så att 22 miljarder innebär att Northvolt knappast överhuvudtaget rimligen har möjlighet att fungera i längden. Northvolt är enligt min mening efter det här ett icke-projekt. Sen är det så att det påverkar överhuvudtaget inte Stockholmsbörsen naturligtvis. Den gick upp med 1,1% och tyckte allt det här var toppen. Men det är ju också så att Stockholmsbörsen hade kunnat, förutom att de reagerade på Northvolt, kunde man ju också möjligtvis tänka att det som har föranlett att BMW gör så här är sannolikt att elbilmarknaden inte riktigt är vad den påstås vara. Ja, just saying. Vad det här också innebär möjligen, men som verkar ganska orelaterat i tidsflödet, är att Northvolt överger sina planer på att öppna en fabrik i Borlänge. Och det här är någonting som man då gör trots att man då har fått attraktiv mark. Och man har köpt den till rabatterat pris naturligtvis. Man har påstått att man ska ge minst 1000 jobb till Borlänge. Och det här har hyllats naturligtvis av Harald Mix bland annat. Men som det brukar sluta i sådana här fall så är det en ledsen och väldigt oförstående lokal S-pump som står i centrum. Och han tycker väl mest synd om sig själv, om jag förstår rätt. Det är i alla fall inte hans fel. Att börsen ändå går upp, vad ska vi tolka det som? Ja, allting var naturligtvis inprisat och klart och till och med så väldigt skeptiskt att man kunde gå upp istället. Ja. Jag raljerar bara lite. Det är också så att vi har ett krisande laddbolag som heter Eways. Men här rusar börsen när man lägger på locket och berättar ingenting för helgen om huruvida det går bra eller dåligt i kapitalanskaffningsfrågan. Återigen, alla motgångar verkar vara inprisade. Det kan bara bli bättre. Mm. Jag tror att vi ska avsluta med Norge, en liten Norgehistoria. Solsken för oss i Sverige såklart. Någonting som vi slipper att vara avundsjuka på. Det är nämligen så att Mittelman, som han heter,
har gjort en liten analys på varför den norska kronan går väldigt, väldigt svagt och har gjort det länge, till och med sämre än den svenska kronan. Och jag måste säga att jag har inte hunnit fundera så mycket på det här. Jag har sett det och jag har inte riktigt kunnat begripa vad det beror på. Norge som är ett så rikt land, tack vare oljan som vi alla vet. Varför? Och enligt Mittelman så handlar det om att man har mycket korkade politiker. Sannolikt faktiskt ännu mer korkade än de svenska. Det handlar om att man där har infört en förmögenhetsskatt som man dessutom har utökat. Det är den nuvarande socialdemokratiska regeringen som regerar tillsammans med Centerpartiet som gör så här. Och det leder till att norrmän flyttar ut. Rika norrmän, förmögna norrmän som äger mycket företag. Och att Norge då blir på detta sätt världens dummaste land är ju inte så konstigt, för man har alltså fortfarande alldeles för mycket pengar att göra av med. Och då gör man det. Politiker är duktiga på det helt enkelt. Så man ökar sin offentliga sektor hela tiden och tar ut korkade skatter. Alltihopa det här är korrekt analys av Mittelman skulle jag säga. Att kronan, den norska kronan då alltså också går dåligt, menar Mittelman, i första hand skulle bero på utflyttare som han också då, får jag anta, har god statistik på. Nu, i första hand Schweiz man flyttar till. Det kan vi ju tänka oss att rika norrmän kan göra. Det är väl de som har råd att göra det. Det som är möjligen ett frågetecken i den här analysen är just det att jag inte ser några siffror hur många dessa norrmän faktiskt är. Däremot så är det helt riktigt att flyttar man ut så byter man norska kronor till schweizerfranc till exempel. Och det blir alltså helt enkelt ett utbud av norska kronor som sänker jämviktspriset. Så enkelt är det. Många vill göra sig av med norska kronor. Ingen finns kvar som är tagare av dessa på ett naturligt sätt. Visst kan det vara en förklaring. Jag skulle dock säga att det också är rimligt att anta att den enorma oljefonden är en bov i dramat. Oljefonden, den norska oljefonden, är en investerare i all världens aktier och all världens olika möjliga investeringsobjekt. Inte minst amerikanska statsobligationer är jag rädd för, men också amerikanska aktier. Väldigt mycket dollarrelaterat säkert, en hel del annat kanske också. Men framförallt så är det väldigt lite som oljefonden kan investera i Norge. Det betyder att det hela tiden är ett konstant utflöde av pengar så länge som den här oljefonden adderar och ackumulerar nya värden. Det är alltså min huvudförklaring till varför Norges krona går svagt. Vi kan föreställa oss att skulle oljefonden plötsligt börja istället skicka ut pengar till de här norrmännen som då ändå har en fantastisk servicesektor och egentligen inte behöver pengarna. Men skulle de få pengar, då skulle de antagligen börja konsumera dem. Och då skulle vi ha en omvänd utveckling för norska kronor. Ja, nu har vi förklarat så mycket så att vi känner att vi väl kan ta midsommar. En glad sådan kanske till och med. Trots att det är den första midsommaren under min livstid och under egentligen alla svenskars livstid sedan forntiden, då vi inte längre är ett suveränt land. Vi är en koloni och det får vi väl försöka då acceptera på något sätt. Vi får väl hoppas att amerikanerna är så snälla som somliga tror. Tack.